Tina Park. Tack till alla som kunde reda på första varvet. Vi är på sista varvet på Jutte, men det är svårt att jobba för att Yeah.
sagt att nu har vi Elias Nilsson. Viktor Hultman för Elias Nilsson in på bakgrunden. Hultman då. Yeah.
underledning för klassen gör från Sandberg. Bengtsson, någonting. Och då framme Zucka Persson. Det är Persson på andra, tredje. Varför som en någonting vill klara. Så
Kristian, då är det Björk. Bergström.
han en bra försök till omkörning. Oh, my God.
Martin och Arne. Nu är ju ledningen på er. Thank you.
Lars skriva Mata. Micke Bergsman på tredje. Micke Grunstad skriva Mata. Micke Bergsman. På andra varvet. Micke Grunstad skriva Mata. Micke Bergsman. Thank you.
Bra så. Här går den här fortskolan. Ni får i vart det här året på riktning.
just watching the airplane. Got any calls on the airplane? Yeah.
ledning för Linus Karlsson, Jensen Bengtsson på frontkorten. Yeah.
Thank you.
Jag är en sån andra.